Micke Karlsson, förlust här i Lidköping. Det blir 7-4 den här cupmatchen. Vad säger man efter den här matchen? Vi är besvikna över resultatet och jag tycker att vi har matchen som en hand när vi leder med 4-2 och vi har chans på 5-2 där och sen tycker jag vi är alldeles för slappa, släpper in 4-3, viker ner oss lite grann och så gör de 4-4 och 5-4 på alldeles för enkla mål. Det får inte ske i en sån här match liksom och det gäller att vi är noggranna i 90 minuter och helst om man spelar här nere också, vi vet att de har kommer med mycket folk och så. Jag tyckte att vi tog udden ur dem bra där under en period mitten på matchen och som jag sa, vi ledde med 4-2, det är bud på 5-2 också. Vi behöver vara mer killers i de lägena, sätta dit bollarna och liksom vara oerhört noggranna. Jag tycker vi slarvar på något bakläggningsmål där och det vill jag inte se någon mer. 3-2-ledning i halvtid. Ni är inte nöjda med första halvlek, men så går ni ut och gör 4-2 ganska snabbt. Vad är det som händer sen? De får lite momentum på oss, får 4-3, får in en reducering där och sen upp till 4-4. Jag tyckte det var för enkla mål att få, liksom. Där behöver vi vara mer skita ner oss betydligt mer och det måste vara svårare att göra mål på oss än vad det var i de lägena. Stå i matchen där vi väger 4-4, sen går vi bort oss till 5-4 liksom, alldeles för enkelt. Och sen får vi lov att öppna upp oss och chansa lite på slutet och då rinner det iväg på 6-4 och 7-4 sådär. Men jag är riktigt besviken på resultatet. Tyckte det hade kunnat varit tvärtom egentligen. Men jag är lite färgad av så. Men jag tyckte väl att den här matchen hade kunnat sluta hur som helst. Vi vet inför den här matchen, båda lagens spelare gillar såna här matcher när det blir tätt och jämnt. Två topplag i serien som kommer bli framöver. Så kommer man i helhet så blir det som det blir. Är det en inställningsfråga eller vad det som... Nej, det var det ju. Vi åkte ner hit och vi var förberedda. Vi visste vad som skulle vänta här nere. Men det är upp till killarna individuellt och vara skärpta i 90 minuter. Och göra de saker de har sagt i 90 minuter också. Det går inte att frångå någonting utan vi behöver vara... Alla behöver vara delaktiga där ute. Vi kan inte åka och vänta på att någon annan ska göra någonting utan... De har kontrakt för att bidra och gå i bräschen allihopa. Så det får de göra framöver också. Så där, nu ska vi hemma och så är det match igen på måndag. Så det är tätt på given. Ja, Vetlanda borta på måndag. Går det att säga någonting om den matchen nu? Den blir nästan extra viktig i och med förlusten idag. Ja, vi behöver vinna på måndag. Så är det. Så det är hem, vila, träna och sen ska vi åka ner och vara riktigt bra på måndag. Tack så mycket. Tack.